Kolaj! Hallå! Äntligen dags för ett nytt Jäpdays-avsnitt. Exakt. Och de som var med förra gången vet att vi fick ur motorn. Mm. Och idag så ska vi visa er vårt to-do-list, eller våran to-do-list som vi har framför oss. Vad vi har att pyssla med. Ja, och som sagt, den här bilen bygger vi för välgörenhet. Så det går bra att swisha redan nu, om man är sugen på det. Man kan göra det hela vägen fram till att utlottningen sker. Och det är också någonting vi tänker att vi kommer att prata mer om idag. Så vad säger du då? Det är ju sjukt mycket kvar att göra, är det? Ja, det är det. Det är massor kvar att göra. Vi har ju det uppenbara, vi är breddarna som ska på. Ja. Vi är breddare och det är ju injustering av dem. Och de ska justeras in. Och det blir lite speciellt eftersom det är en fyrdörrars. Eller vad säger du, Matte? Är du taggad? Ja. Ja. Du har också fått lite att göra på den här to-do-listen. Jag har fått allt det svåra. Matte. Nej, nu har jag tagit bort mig på den. Takvingen också. Takvingen är du kvar på. Mm. Där. Vi har precis börjat berätta här att vi börjat med breddarna. Ska på, det blir lite speciellt eftersom det är en fyrdörrars. Mm. Så breddarna behöver ju delas bak. Ja. Så det blir lite speciellt. Det är ett mission för Henke och Martin bland annat. Ja. De får hand om det. Sen så är det vi alla kommer hjälpas åt såklart. Ja, vi vill se till att vi har i alla fall 1, 2, 3 ansvariga för varje område. Så att det blir gjort så får ju de skrika. Precis. Men vi har ju ett radarpar. Mm. Sen har vi en vinge som ska på. Den ska ju modifieras och få dit, hamna på plats. Ja. Det är ett mission. För det är det som ni ser här med, det är ju att vi har en deadline på sakerna, ja. Ja, vi får lite styrning på det. Här är ju, mycket ligger ju här, och vecka 3, vecka 4 och sådär, men det är ju för att lacken är sker då. Vår lackerare ska få bilen och göra magi. Det kommer bli grymt. Ja, och vi ska vara med. Det ska vi. Ja. Vi ska äta chipsmacka. Och Matte. Chipsmacka, och så är det halva. Men chipsmackan. Alltså, en sån här påse med lökringar var det ganska länge. Det där har du inte köpt på Ica i alla fall. Nej, det är nytt. Och äter du det på mackan? Ja. Det började för länge sedan när vi inte hade pålägg. Vi hade för gärna pålägg här. Men chips har vi alltid här, för jag gillar chips. Mm. Så vi tog det på mackan och fan, det var inte dumt. Sen har det bara blivit så. Ja, det är jättegott. Man ska ha mjuk macka, så det är lätt att tugga igenom. För chipsen är lite motstånd, så. Med om det där. Ja. Ja, för jag förstår inte vad ni säger heller. Sen får vi försöka klämma in en lackskola med. Så det är roligt. Vi ska försöka. Vi går vidare. Vi har rost som ska lagas. Och det gör Henke och Martin i samband med att de fixar breddarna. Mm. Det är lite rost i trösklarna. Ja, precis. Men de kommer att pyssla med det. Just. Sen har vi en buckla, ganska rejäl, som Mange ska fixa. Det är på dörren, man ser det knappt härifrån, men där. Den är lite tråkig. En pytteliten, ja. Så, men det måste fixas. Vi har tömma och rengöra motorutrymme. Det är ju mycket gjort. Ja. Det är bara lite kvar. Det är någon del bara. Jag tror det är servon då. Det är servon kvar, ja. Så jag har lagt en kommentar här på, bromservo kvar är den. Det är ju i princip färdigt. Vi ska göra lite roliga avgaspipor ut bak. Så det tänker jag väl ge mig på alldeles strax. Sen ska vi modifiera fronten, få dit en läpp. Och det ser ut som att det blir en Volvo 940 läpp. Alltså, det är ju lite coolt. Vi pratade ju nämligen om det lite, att vi ville hitta en läpp för att få upp en speciell touch på den här Mazdan då. Mm. Bilen är ju väldigt, vad ska man säga, alltså den är rätt kantig. Mm. Och det är ju precis vad en Volvo är. Så vi tar chansningen här och ska leta upp en Volvo-läpp, helt enkelt. En äldre 940-läpp tror jag då. Ja. Så vi ska försöka få dit. Precis. Och sen så ska det på... lite mer detaljer kommer hamna i fronten, så att säga. Ja. Vi kommer dit. Vi kommer dit på listan, ja. Såklart, lacken som vi pratade om. Vi ska tona ut där. Motorn ska renoveras. Det är jättemånga företag som är involverade där. Det. Jätteroligt. Fler än vad vi trodde från början. Precis, det kom ju till nu. Nyligen kom Vaportech till. Ja. Som gör vattenpolering, vattenblästring. Ja. Så de mycket delar kommer att göras i ordning där. Mm. Så
igår fick jag ett meddelande faktiskt från killen som äger och jobbar på Vapotech att han fått hem massor med delar. Mm. Så vi kommer även lägga ut en hel del före- och efterbilder och vi funderar även på att åka dit och kolla på plats faktiskt. Grymt. Se hur det funkar och sådär. Mekonomen Jönköping har vi inte nämnt tidigare, men de kommer vara med. De har sponsrat med en massa delar till motorn. Ja. Och mer blir det. Ja. Och sen så är det ju såklart Theo Garage som gör arbetet. Ja. Jönköpings motorrenovering är ju företaget som sedan kommer att göra planatopp, toppdäckarblocket och sådär. Ja, själva precis. Bearbetning. Mm. Så det är ju många företag som är med. Det är jättekul att vi har fina företag som vill vara med och sponsra till det här. Jättekul. Så att motorn kommer bli så att säga 10 av 10. Ja, 10 av 10. Mm. Det är grymt. Förhoppningsvis kommer det väl någon mer nyhet kanske. Det vet vi inte. Ja. Det finns ju något som vi har lite på känn här nu som en liten kille kille-kill-grej. En kille-kill-grej. Det kanske blir någonting. Ja. Vi får se. Vi säger ingenting än. Ja. Coils, de sitter på. Yes. Det är klart, det är pulverlackat och alltihopa. Det vi skulle kunna göra här, för att vi har ju mer att göra än det som finns här på listan. Det kommer ju lite mer här längre ner, men vi kanske kan stryka den och fylla på med något nytt. Ja. Skulle vi kunna göra, för jag har kommit på att vi har ju som sagt fått bomba med extra grejer här. Precis. Så det kan vi göra ett streck där nu när vi är klara. Ta bort det så. Ja. Oljekyl ska ju på i fronten. Typiskt sånt japanstruck. Så det kommer att hamna en oljekyl i fronten med ett par rejäla slangar in till sandwichen. Det blir riktigt cool retro-stukar, helt enkelt. Det kommer bli grymt. Här är lite diverse grejer då som vi ska lägga till. Men det är ju underglowet ska ju slutmontera så att säga. Det sitter på plats nu, men det är ju, vart ju lite snabbt gjort för Jetis. Så den skulle få stå och lysa lite. Vi har alla interiörgrejer som ratt och växelspak och sådär. Ja, som ska så det är ju det. Det är jättesvårt att säga, men det står växellänk. Det är växellänkaget behöver vi ju troligtvis bygga om lite. Vi skulle behöva justera det lite så att det blir, vi får lite kortare lägen. Mm. Så får vi se hur vi gör, hur det är uppbyggt där, för jag har inte tittat på den. Så för er som undrar var alla delar kommer från, det har vi faktiskt ett avsnitt på när vi var hos LMR och hämtade massa av grejer. Och där får ni även se då vilken sjuk jäkla växellåds Tjuffla hej vi fick. Alltså den är ju större än ens huvud. Alltså, med ett unikt namn. Dildo. Ja, det är en dildo. Fast inte en sån dildo. Det är ju en... En sån dildo som pekar på ditt huvud. Det kliar i min panna. Ja, det är inte en sån dildo som ni tror kanske. Det är en sån här som har typ bubblor och sånt i sig. Ja. En fin sån. I alla fall, det finns ju fortsatt. Det finns ju fortfarande fler filmer från Mazda-projektet. Från coilsbygget och när vi plockar ur motor och även när vi förbereder den inför besiktningen. Mm. Så det finns ju massor att se. Så vi lägger in. Då får ni också se hur den ser ut från början. Ja, precis. Det ser riktigt tråkigt ut. Vi hade ju visionen där. Men det är svårt att kanske känna att man kan förstå visionen. Så det är därför vi bygger nu och vill visa allt. Ni får ju se den att växa fram. Liksom. Exakt. Och det är därför det är roligt att just ni tittar från början här. För att då kommer ni se allt från start till slut. Det är så jäkla mäktigt kommer det bli. Så in och köp lotter. De kostar bara 100 spänn styck. Mm. Swishar en 100 per gång till swishnumret. Lägger det här. Ja. Och vi kan även lägga en länk i beskrivningen. Så att ni kan gå in och kolla efteråt. Och vi har även en sån här scan-grej. QR-kod. Ja, vi har en QR-kod. Som man kan swisha och den finns ju på sociala medierna vi använder oss av. Välgör... Ge som julklapp. Exakt, till dig själv tänkte jag säga. Ja, eller till någon, till någon annan. Du ger ju faktiskt pengarna till välgörenhetsorganisationen Elas Hjältar. Och, så att då kan man ändå tänka att det är ju 100 spänn till någon som behöver det. Mm. Så det är ju en väldigt fin present. Och det är ju... Bra tanke. Ja men det är ju alla pengar går ju dit med. Ja. Varenda spänn. Mm. Ska vi förresten ha någon utlåtning i detta avsnittet? Kanske, vad tycker kanske? Du? Det är klart vi ska ha. Jag tänkte, det är klart vi ska får vi inte ha det? Bara, ja, men det vill vi ju ha. Kolla i slutet så får vi se. Då ska ni svara på en fråga. Mm. Som vanligt. Exakt. Det blir lite så. Det är lite roligare att involvera en istället för att skriva jag vill ha grejer. Mm. Jag ska börja bygga avgassystem nu. Vi ska bygga ett lite roligare avgasutblås nu. Till Mazdan. Jag tänker att vi ska få en liten sån här, ska man säga. Jag vet inte ens vad det heter. Men att det ska gå, piperna ska gå liksom uppåt. Snett uppåt. Och de ska vara lite snygg finish på. Så vi ska kika vad vi har köpt för någonting. Vi har rostfria rör.
som utblås. Och sen så har vi köpt ett y-rör där då. Så vi testar och bara hänga på den först. Så ser vi ungefär hur det blir först då. Vi kommer behöva kapa lite och sådär. Vi vill ju helst inte kapa i de här då. För de vill vi inte åverka på något sätt. Det är ju snygg finish på dem. Så vi hänger dit och ser hur det blir. Där inne har vi avgasröret vi ska gå på. Då har vi X eller Y-röret. Som vi kommer behöva såklart göra en infästning på. Vi ska se vart vi hamnar någonstans då. Jag tror vi ska försöka få in dem lite. Så att de ligger lite mer kant i kant med den här då. Inte för nära men nästan. Så jag tror vi ska gå in en bit till. Så då testar vi igen alldeles strax. Jag bygger ett fäste till upphängningen av avgassystemet bak. Bygger om det lite? Ja, jag gör det. Testade ju hänga dit där. Och det blir ju liksom lite svajigt bak. Nej, jag bygger ett fäste så ska vi kika på det alldeles strax. För jag har experimenterat fram det lite. Mm. Det är bak då som vi... Precis. Ändröret. Det är slutpipe. Så där då har vi testmåttat dit de nya. De kommer ligga sådär, för exakt. Så det vi ska göra är att vi ska punkta dit de här nu. Sen ska vi svetsa fast dem på y-röret. Och sen ska vi ska göra en liten snygg avslut där. Så svetsar inte syns. Så det kommer bli skitsnyggt. Mackan, det blev jättebra. Ja. Det här kommer bli ett jäkla lyft på bilen. Det kan vara en liten sak från annan, men det är väldigt stort för den här Mazdan att den får sig ett lyft i bakänden. Mm, ja, men verkligen. Kolla så... liksom. Woho! Det är ju rostfria piper ut. Mm. Och sen så har vi ju lindat lite avgasbandage där för att få den... Lucken liksom. Ja, liten touch och så. Och sen ligger det ju rätt så nära här. Så det är ju bra att skydda lite. Får vi se hur det går här med plasten. Vi snackar lite om det nu. Ja, Johan, vi var ju här igår. Och vi tittade lite på det där. Mm. Så vi ska ju troligtvis göra en plåt som går här då. Som vi skyddar då plasten där. Ja. Som jag tror kommer bli snyggt. Bor ut så här, för tänk ändå när den här bilen är ute sen på vägen. Först och främst så låter den ju... Ja, låter gött. Sjukt gött alltså. Ja, men tänk, liten motor men låter kaxigt. Ja, men han låter... Så när han kommer upp på varv så låter han orrar riktigt fint. Alltså. Ja, precis. Nej, så det här var ett schysst som fasen. Riktigt snyggt. Känns som att våra grabbar fokuserar på något helt annat idag. Ja. När... Racejiggen som Matte höll på att bygga på är färdig. Ja, ja. Men vi jobbar vidare här. Så jag ser du under här också hur fästet är. Själva upphängningen. Ja, just det. Du har byggt någon här. Mm. Så den håller sig och inte, vad ska man säga, börjar... röra sig för mycket och det dämpas, eller menar jag då? Det slår i karossen och sådär, det blir så tråkigt. Så. Här förstärkt. Ja, där har vi örat, ja. Mm. Så 10/10. Då kan vi stryka den på listan. Det kan vi göra. Ja. Så hoppar vi vidare med... Ja, det finns en sak som inte... det är inte med på listan, men jag fick en liten tanke när jag stod och kollade i motorutrymmet igår att jag ville bygga ett fjärdebenstag. Ja, så du tänker göra det? Det ska jag ge mig på nu. Är det sant?
Fan vad kul. För att det är ju ändå lite svårt, för att nu har vi ju inte mutern i. Nej. Så vi får kolla om vi kan hitta lite, vi har ju filmat. Och ja, vi har ju lite bilder. Du har några bilder kanske. Ja. Jag kan säga jag orkar inte vänta på att vi ska få tillbaka motorn. Nej. Vi chansbygger lite. Får se hur det blir. Vi får, spännande. Ja. Okej, okay, men har du alla grejer också? Eller behöver du åka och handla? Nej, men jag ska nog ha allting här. Ah? Jag har ju mycket som helst i mina skrotlådor där borta, så att vi kan nog bygga någonting. Ja, men grymt. Det är så jag har byggt min Amazon liksom. Det är så. Den som just nu står och sover lite. Ja. När vi tar och har en Mazda Invasion. Precis. Kör vi. Så gör vi. Vad är det som pågår? Som ni kanske har sett på lite bilder precis innan, så har vi börjat bygga ett fjäderbenstag. Jag fick bara en feeling. Jag tänkte att det kan vara lite ballt. Egenkonstruerat. Precis. Så de här har ni ju sett nu när jag har skurit ut och slipat till. Mm. Gjorde en mall först då. I papp. I papp. Sen så har vi tagit ett rör som vi har bockat på två ställen. Yes. Och sen så ska vi bygga ett till rör som går ifrån brytet och så ner så. Så blir det ett snedstag typ kan typ man säga. Så. Två stycken. Det ser stilvänt ut faktiskt. Spartigt. Nu vet vi ju inte om det här kommer passa sen, för jag har ingen motor i. Nej, du har bara gamblat. Ja, jag har gamblat. Jag har gått på bilder typ. Ja, men jag tror att det här kan gå. Så vi får hoppas det. Det sitter ett och bränslefiltret sitter typ här någonstans och någonting mer, men jag tror det är lugnt. Och sen så... Insuget? Ja, men insuget sitter typ precis här. Mm. Typ. Nej, ja. Ja, vi håller tummarna helt enkelt. Det återstår att se. Ja, om inte annat så har jag övat på att bygga ett fjärrvindsdag. Och det går ju att flytta om. Skulle det vara så att man inte får dit bränslefiltret här, den går ju att sätta på någon annan plats. Ja. Det är enkelt liksom. Först hade jag en liten plan att jag skulle ha att den skulle vara ett fäste in liksom i torpeden här. Mm. Men jag tror jag hoppar det och bygger ett sånt stag så. Bygger du de stagen här då? Så återkommer vi när det är klart. Precis. Vi gör något lite främt tror jag. Nej, men vi kör på. Det är klart. Det är klart. Vi fick dit ett par extra stötter på varsin sida. Och sen så ja, fixade till lite helsvetsare. Det ska ju på färg såklart. På den här. Hur ska vi göra? Ska det bli svart eller? Vad hände? På svetsen? Fan, Matte. Mm. Blir det svart eller? Jag tror det. Ja. Jag tror det. Det blev riktigt coolt och snyggt också. Man känner ju att fy fan du. Mm. Fy fan du. Fy fan. Sitter nej, låt mig inte första taget. 50 kilos du har slidit stag. Okej, det är lite hårdare krafter. Men det här stuvar upp lite. För syns skull också. Ja. Det är bättre än inget. Bättre än inget ser lite roligare ut. Ja, absolut. Så måla nu då. Ja, det ska vi göra. Ja. Lägga på lite färg. Så men, är färdig. Mm, men vi sa svart blir
nice. Mm, ja, men jag tror det. Jag tror det. Time will tell. Time will tell. Time will tell. Klart det är kul om den poppar lite ändå. Jag har en idé. Mm. Men det kan jag ta off camera, så kan vi ta och visa sen. Se vad det blir. Ja, då stryker vi en till, ja. Nummer 2 i projektet. Precis. Så det, det har ju hunnit med rätt mycket idag. Och du har lagt ett hästjobb, Mackan. Ja, men vi, det är fan bäst, bara alltså. Ja, verkligen. Kan man plocka där nere fronten eller? Ja. Jag tänker man ska lägga den på bänk. Mm. Ja, ja. Lika bra. Så vi förväntar oss att nästa gång det är ett hjärtesavsnitt så... Då är läppen klar. Då är läppen klar. Vet ni vad det är dags för nu? Nej. Utlottning. Mm. Utlottning! Hej. Hej! Fullt med grejer. Fullt på bilen med fullt grejer. Fullt på bilen i grejer. Massa grejer som ni kan vinna idag. Eller inte idag, men den här gången. Ja. I den här videon. Vi nämnde ju i videon... Vilka det är som renoverar motorn åt oss. Mm. Och det är ju 4 sponsorer. Så kommentera dem. Här på YouTube. Och så precis. För vi har sagt dem. Och. Tänker ni till lite så kommer ni komma på vem det är. Ja. Eller vilka. 4 stycken. Mm. Så kommentera. 4 stycken. Vilka företag det är som hjälper oss med det här. Mm. Och vad vinner vi då? Ja. Allt som är här framför oss idag. Vi ser ju, det är ju till och med 3 kepsar idag. 3 kepsar. Ja. En framrutsstreamer från Yap Days. Vi har en snygg tisha från LMR. Mm. Ett nyckelband från TH Garage. Så det är ju då... Hint, hint. En hint här. Hint, hint. Väldigt fint nyckelband. En årsdekal och sen ett par solglajer. Solglajer. Och som sagt, den här kepsen. Ja, den. Den är lite... Limited edition. Mm. Den tänker vi att nu är lagom till jul, så låter vi ut en sån med. Den här, det är ju Yap Days streamer som sagt som låtas ut. Och det finns väl en släp med. Exakt. Som man får. Slapstick som också följer med. Följer med. Så ett helt kit. Fullt med grejer. Du, det är så här full kittad inför sommaren. Mm. Och i vinter med. Du kan ju ha på dig tisha och keps och brillor på vintern. Liksom. Mm. Det är ingen fara. När väl solen tittar fram. Som den inte gör idag. Ja, oh, en perfekt julklapp. Kan det bli? Perfekt julklapp till dig själv. Du bör svara på frågan. Det kostar ingenting. Nej. Ja. Och sen som sagt, köp en lott. Ja. Det, ni gör det för något gott. Om ni är nyfikna på att se mer av vad Elas Hjältar gör så kan vi lägga en länk också i beskrivningen så ni kan gå in och titta. Ja, men de är som en liten familj, har hon berättat. Precis. Jättefint är det. Det är en 100 per lott, som vi har sagt. Mm. Gör det. Skicka in 1, 2, 3 lotter. Ja. Så har lite mer chanser att vinna. Swisha 100 per gång i alla fall. Ja, men jättekul. Ja. Vi kör på, som ni ser med bilen. Följ kanalen. Ja. Gå in och följ oss på Hypnotic Garage också. Mm. Ska vi göra. För vi är ju ett stort gäng som håller på med det här. Så det är ju bara att följa oss alla så ni kan se mer av vad vi håller på med. Och som sagt, hoppas ni ser fram emot nästa avsnitt. Det gör vi. Det gör vi. Mm. Så, tackar vi för oss då. Yes. Hej då. Hej.